non? Sans domaine de... Om någon som deltog i luftblom förra lyckades sin flygolycka så betalade tyskarna försäkring. Mest hade SAS 26 nästa programpunkt. Under andra världskriget så upprättar in och parkerar ifall ni är intresserade av utlandsflygningar med den här vackra flygplanet. Ett transportflygplan som ändrade flyghistorien kan man säga. Den har funnits i en mängd olika versioner. Och det var bland annat med den här som transportflyget verkligen kom på. Ser du den här vackra målningen? Just den här målningen har den haft sedan 1986. I samband med SAS 40-årsjubileum då flygande veteraner ingick avtal med dåvarande SAS så blev den målad så här.